Eller, nej? Ja. Och därmed var processen verklig. Jag ska bara säga att jag... Men vad fan är det nu? Jag förstår att det inte går. Vad var det inte går? Det är du och jag, Ines. Om du. Men vad fan är det? Man får snacka med dig. Svara inte. Men Ines, vänta lite. Grabben, lägg av. Lägg av. Du hörde ju vad hon sa. Det är slut. Det får ta slut bland dig och Ines. Min dotter ska inte umgås med den här legister. Benny, ta det lugnt nu. Du vill väl inte dela cellen min? Vem kan ingen? Vem kan ingen? Ingen, ingen, ingen här. Är ni beredda? Beredda. Ta en bomb som kommer sprängas. Sprängas. Detta sagt explodera. Ja, sen 7 till 10 plus grader. Nu avslutar vi kvällens sändning med den förestående påsken i tankarna. Det är barn från Rosengårds förskolor och skolor som skapat, och deras verk kan ses på Drömmarnas hus i Rosengård under veckan. I vår ska verken faktiskt vidare till Nationalmuseum i Stockholm. Inte dåligt. Klockan 22 hälsar vi dig välkommen åter till Sydnytt. God afton. När Ulrika Messing presenterade i fredags ungdomspropositionen var ungdomarna ivriga att ställa frågor till henne. Vilket intryck fick Ulrika Messing? Att unga vill prata, att man har idéer, att det finns en mängd olika förslag på hur man tycker att sin egen vardag och sina egna möjligheter kan bli. Här ordnar jag som då kommit till Sverige, så vill inte du sköta det. Va? Jag ska min själv visa dig. Du fattar ingenting. Ingenting. Jag ska lära mig att du ska gå till skolan. Du begriper ingenting. Allt verkade förgäves. Ända tills då. Fick en liten dotter! Det är väl bara den känslan som är. Det handlar liksom inte om boxning, utan det är bara den känslan av att ge inte upp även om det är jobbigt liksom. Varför gör ni en teaterföreställning om Rosengård? Jo, därför dels det här att det har varit mycket skriveri och massmedia mycket kring Rosengård som har varit väldigt negativt, va? Och om man ska kunna förändra. Jag är så glad att jag är här.
Ticka, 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 ticka. Helt då kommer tomtar upp på våna för urvåna. Peter har ju också varit den. Han har ju gjort en film som heter Snutjävlar, som inte fick heta Snutjävlar, utan nu heter Polis. Nej, kvarterspolis, ja. Och sen har jag gjort dokumentation och överhuvudtaget varit en mycket stor inspiratör när det gäller de här barnen.